Det är ungdomar från hela landet som har samlats till ett 4 dygn långt dataparty. Där tävlar de om att framställa grafik och musik med datorerna. You ready to kick some ass? Det som ger tjusning med datorer är att de kan prestera så mycket med bara elektriska pulser. Vi har såna charts, alltså listor, där folk kan rösta på oss, de tycker det är bra. Och då kommer man med på en sån lista, då blir man uppskattad, då kommer spelföretag och de kollar över de här listorna. Och då kan man bli upptagen i ett sånt här spelföretag och få ett jobb i framtiden. You're a claustrophobic. Ja, man blir väl hemskt trött. Man stupar gärna i sängen och sover längre än man brukar göra. Men det är värt det att kunna hålla sig vaken så mycket som möjligt. Jag vet faktiskt inte varför jag lätt att fastna i det, men det blir lätt att man fastnar i det om man håller på med någonting och då måste man bli färdig med det. Jag tror att det är en ganska farlig lek på det sättet att det är lätt att ta kontrollen över en själv på det sättet. This should be played at high volume.